nære. Ja, nett. Hei, Kristian. Hei. Hei, hei. Jeg heter Pauli. Ja. Ja, mycket med vissa då. Så jag tycker mycket om att träffa mycket folk som kommer in så här. Det finns liksom inget naturligt sammanhang där så olika människor kan träffas så bekvämt. Nej. Det är som är det speciella med Vasa. Vad långt kan jag få? Ja, jag får säga, ni är filmade. Mm. Nu kommer jag räkna med er då. Vad sa du? Nu kommer man väl räkna med er. Ja. Kommer hit och vill göra sin röst hörd. Ja, ja. Ja, men det här ska ju vara alla ställt, tycker jag. Jaså? Det här är från Kotseri. Jag tog med mig från Kotseri. Jaså? Okej. Okay. Och den har liksom stått där hela vintern. De har mycket. Fem tack så ja, men det är det ju. Jag hittade den på mitt fält hemma. Den bara landade och så gick jag ut och bara, vad är det här? Jag kanske får slå på den lite. Det här är min drömma. Hur länge har du spelat? Lite mer än ett år typ. Ja, jag tyckte det. Jag spelar typ hela tiden. Gör det? Ja. Gatumusikant. Varför tar vi ner tälten, Joel? För att annars kommer de ta det tältet som hittar guds. För det är ingen som har tagit på sig ansvaret för det. Mm. De säger att de äger det. Nej. Sen det här tältet tog jag på mig ansvar så att jag äger. Så det får jag ta ner. Okej. Okay. Men jag tänker mig ta ner båda tälten. Mm. Det är nämligen... vad är det Ola kanske har? Ja, de påstår det. Ja. Och vem är det som påstår det? Jo, det är polisen. Ja, just det här med tält. Som vi har här. De tycker de har på bild. Den här, exakt den här formen, kommer inte ockupationen kunna vara. Men... Nej, de vill ju vara hårda i år har de sagt. Ja. De uttryckte, de inte vill ha... Vi hade ju typ så här ett väldigt bra tag innan... Innan det hände någonting, så vi hann liksom ge mat till folk och vi hann göra någonting av det. Mm. Men vi kan ju fortfarande vara på scenen och så. Så att... Mm. Sen när vi får upp en presenning så kan... Ja, vad ska de göra? Ja, det är liksom...
Sen kan ju andra människor sätta upp tält, jag menar det är sånt som kan. Vi får anpassa adaptation, you know. Yes, adapt. Så. Men liksom, vi kan hålla oss på lagens sida och ändå göra bra saker. Mm. Även precis. Om man är på lagens sida. Jo, man får lära sig var lagen ligger. Ja. Men... du har liksom varit några hundägare som har varit... ja, väldigt... De har varit sura sedan förra gången. Ja, ja. Jo, det... Jag tror att någon av dem har ringt polisen. Ja, det är klart. Det är ju hemskt att man inte kan... att man förlorar några meter av rastplats för hunden att skita. Ja. Som man sen måste plocka upp. Man zoomar upp här lite grann. Yes. Kan du se vad det är för logo på den? Yes, det står polis på den. Jaha. Ja, ja. Så de har tid. Ja. Fast jag tror de håller koll på gruppen. Ja. Det kan du inte säga, man kan inte vara civiliserad och leva på det sättet. Så... alltså det här är skrivet. Ja. Har man koll på oss? Ja, jag ser det. Thomas kamera. Ja, igen då kommer igen. Herregud, vad gör du där uppe? Va? Vad gör du där uppe? Du? Vad gör du där uppe? Nej, jag är osynlig. Kan vi bara sätta fast lite lätt så kan man ju spänna mer sen när alla linorna är på plats. Hej! Vem har hällt ut kaffet? Någon som inte såg det. Inte jag, i alla fall. Ja, men det var så kul att komma ut och träffa människor och massa knyta ner kontakter. Det är ju det jag saknar med den här...
Det jag saknar är alla tält som fanns där och att det var kök och sånt helt öppet i parken. Ja. Fast vi har ju hittat lösningar och vi kommer få det bättre här i Vasaparken. Vi kommer få en riktig kostnadsfri mötesplats så småningom. Vi har ju lösningarna från förra året. Vi lärde oss ju så mycket där. Alltså. Och nu vet vi hur vi ska gå tillväga för att snuten ska vara här så lite som möjligt. Mm. Och de körde bort de sista tälten. Historisk dag. Ja. Med soppa. Idag så känns det som att vi vet vad vi håller på med. Te. Idag fick vi reda på vad vi håller på med typ. Aha. Kaffe! Vem berättar det? Alltså idag var dagen. Tredje dagen va? Ja. Ja. Eller nej, fjärde dagen. Tionde. Tionde kom vi hit och idag är det trettonde. Det är fjärde dagen. Fjärde dagen. Ja, fredag, lördag, söndag, måndag. 10, 11, 12, 13. Förutom te. Det blir fjärde dagen. Jag var här första dagen och nu fjärde. Vi kan gå in på 24 och diskutera planeringsmöte. Va? Ja, det kan vi göra. Vi kan gå in på... Eller typ... Ja, jag vet inte. Men det är lite synd att om nu en av de gamla ockupanterna ska komma att vi bara drar iväg till kullen. Vi gör ett jättestort plakat som står... Vi har dragit till CT 24. Sofie. Ja, hon kom hit. Hon vill ha lite av våran soppa. Den här. Ja, ah, chill, det ska hon ha. Ja. Hon kommer när den här, gör din röst hörd vid fridaget till slut så kommer hon komma hit. Och så kommer Alex hit någon gång, någon dag. Mm. Någon exakt dag sa han inte när. 10-8. Alltså Göteborg, det hände alltid så mycket hela tiden, så det är alltid något föredrag varje kväll som de andra ockupanterna är på. Eller omställningsbar. Jag vill ju runt lite sån här grejer hela tiden, men jag har inte riktigt lyckats gå på någonting, fast jag vill. Alltså jag tycker jag blir så trött när jag lyssnar på ett långt föredrag där någon bara står och babblar i ett par timmar och det kanske går över två timmar och sen blir det därför jag bara hälften utav alltihopa. Det är därför jag tycker bättre om omställningsbaren, för där så sitter alla i en cirkel och var och en berättar sin egna historia istället för att en enda ska stå i tre timmar och berätta. David möter Goliat. Nu pratar man om det. Vi har fått en kärra av någon annan. Och det var den här Pay It Forward som var här. Jag vet inte om jag har blivit inbjuden eller annat. Dela med sig. Låter bekant eller vad? Pay It Forward, det skickar vidare på Facebook finns de. Pass it on menar du? Pass it on! Heter de. It is a movie. Okay, let's go. I shall tell you a story. Yeah? Yeah, man. Tell me a story. Once upon a time there was a girl. Jag filmade istället. Who was perfect. Yeah? Yeah? When you look out of your eyes at nature happening out there, you're looking at you. That's the real you. The you that goes on of itself.
Boom! Undrar bara. Boom. En gång till. Okej. Okay. Så, vart är destinationen? Hey. Är det den coola kepsen som vi hittade? Oh man, my toes! Förlåt, det var inte meningen. Filmar du mig? Jag är arbetslös. Så var fick vi alla grejer ifrån då? Gåvoceremoni. Ja, absolut. Gåvobutik. Ja. Del grejerna kommer ens hemifrån för att vi har helt enkelt för mycket grejer. Absolut. Alla har för mycket grejer. Mm. Om man ger bort det som man inte vill ha så får man tillbaka det som man vill ha. Där uppe är bara spana på så allting går bra till här. Ja. Det var ett föredrag om gåvoekonomi för ett tag sedan. Ja. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Ja, jag glömde också vad han hette. I shall tell you what happened. There was this lovely day 10 minutes ago. This park was shining. There was people everywhere, I swear to you. But all of a sudden... Oh, my God.